ni ungdomar är som har sökt överallt en kvinnotyp helt speciell. Ställ värmelementet i hjärtat på kallt och teckna, jag är er modell. Ni får mycket gärna se på mig med den här profilen och med den här stilen. Kan jag lätt få plats som Sphinx vid Nilen? Ingen man får göra brud av mig. Se på ni dröra, blott se på mig. Jag från nord till USA vill en värld förtjusa. Så vill ni se en stjärna.